Uppgift nummer 26. Det finns flera olika formler för att beräkna hur stor dos medicin ett barn behöver. Nedanstående formler utgår från barnets ålder, formel A och formel B som ni ser där. A är barnets ålder i månader. B är barnets medicindos i milligram. C är barnets ålder i år. Och V är vuxendos i milligram. Ska vi svara på de frågorna? Vuxendosen av en medicin är 100 milligram. Alltså V. Så har vi V. Är lika med 100 milligram. Okej, vuxendos. Hur stor dos ska ett barn som är ett och ett halvt år, alltså C är det då? 1,5. Det pratar vi om ålder i år. Har enligt formel A respektive formel B. Okej. Ja, ska vi titta. Vuxendos, ja. Ja, precis. Och vad blir det A då? Barnets ålder i månader. Det blir det 12 plus 6, 18. 1,5 år och månader. Bra. Då ska vi ta formel A. Så har vi B är barnets medicindos. Så. A är 18. Multiplicerar med V. Det här är 100 milligram. Dividera med 150. Så. 180. Nej, 1800. 18 multiplicerar med 100 är 1800. Dividera med 150. Då är det 12 milligram. Formel B, så har vi B fortfarande, lika med C den här gången, så har vi 1,5 multiplicerat med 100, dividerat med C. 1,5 plus 12. Så har vi 150, dividerat med 13,5. Så har vi 150, dividerat med 13,5, så har vi 11,11. Milligram då. Så har vi cirka 11 milligram. Skriver ni 11,11, det är också okej. Okay. Ska vi titta på B. Vid vilken ålder får barnet en lika stor dos som en vuxen? Om man använder formel A. Ålder ju A. Så alltså B är lika med V. Så har vi B är lika med A plus B dividerat med 150. Så har vi ju, om vi multiplicerar båda med 150, då blir den här är 150b är lika med ab. Dividerar vi båda led med b. Så har vi a är lika med 150. Vad är det då? Formel a. Vad är a? Månader. Månader. Så 150 dividerar med 12. 150 dividerar med 12. Så får vi 12,5. 12,5. Så, år. Pratar om år nu. Så A antingen 150 månader. Eller 12,5 år. Eller skriver ni 12 år och 6 månader. Så. Sino då, vid vilken ålder gör formel A och B lika stor dos? Det betyder att formel A är lika med formel B.
Alltså AV, A multiplicerar med B dividerar med 150 är lika med C multiplicerar med B dividerar med C är därmed 12. Vi såg att A är ålder i månader och C är ålder i år. Så vi kunde använda den här likheten då att 12 månader är lika med ett år. Så en månad måste vara en tolfte år. Så om vi har A månad, det måste vara månader. Det måste vara en tolfte, multiplicerat med A månader, år. Alltså, så A månader, det måste vara A tolftedelar i år. Och det motsvarar C i ålder i år. Så A tolftedelar år är lika med C år då. Så om vi går tillbaka på vår ekvation här, så om vi dividerar båda led med V, nej inte 4, V, med V, så vet vi att den här blir 1, den här blir 1. Så allihopa den här blir 1. Så har vi A dividerar med 150 är lika med C dividerar med C är därmed 12. Sen sätter vi in värde på C. Kan vi också naturligtvis sätta in värde på A, alltså 12C. Det går bra också. Vi tar det sen. Men just nu, jag vill göra att C är lika med A tolftedelar. Så A dividerar med 150 är lika med C. A tolftedelar dividerar med A tolftedelar är därmed 12. Om jag multiplicerar båda led, är båda täljaren och nämnaren med 12 då, så har jag A dividerar med 150 är lika med A tolftedelar dividerar med A plus 144 dividerar med 12. Och den här med division av bråktal, den här blir 1. Så har vi A dividerar med 150 är lika med A dividerar med A plus 144. Vi multiplicerar båda led med 150. Med 150. Då har vi den här A nu då är lika med 150 A dividerat med A plus 144. Om vi multiplicerar båda led med A plus 144, båda led, jag gör så här så att det blir båda led, så har vi A multiplicerat med A plus 144 är lika med 150 A. Så den här blir 1 nu då. Multiplicerar vi in A då, så har vi A upphöjt till 2, om vi multiplicerar in den, är därmed 144 A, subtraherar är lika med 150 A. Subtraherar vi båda led med 150 A, så att vi samlar alla A, så har vi A upphöjt till 2, är därmed, nej, subtraherar med 150 var större. 6a är lika med 0 nu då. Så ser ni där att vi har gemensam faktor som är a. Så har vi a minus 6 är lika med 0. Det vill säga om a är lika med 0 då hela ekvationen är sann också. Men a minus 6 är lika med 0 eller a är lika med 6. Det är också okej. Okay. Så kan vara att de är lika när det är 6 månader.
Ska vi titta också när A är lika med 12C. Det var den som vi skulle titta också. Vi skriver om igen då. Så har vi A multiplicerar med V dividerar med 150 är lika med C multiplicerar med V dividerar med C är därmed 12. Om vi multiplicerar eller dividerar båda led med V. Så den här blir 1 allihopa där. Så har vi A dividerar med 150 är lika med C dividerar med C plus 12. Och då sa vi A är lika med 12C. Så 12C dividerar med 150 är lika med C. Dividerar med C är därmed 144. Nej, vad säger jag? Är därmed 12. Mina tankar är fortfarande från förra. Så, om vi skulle dividera båda led igen med C. Så har vi 12 dividerat med 150. Den här blir 1. Den här blir 1. Är lika med 1 dividerat med C är därmed 12. Om vi multiplicerar båda led nu då med C är därmed 12. Så har vi 12. Multiplicerar C är därmed 12. Är lika med. Är dividerar med 150. Är lika med 1. Om vi multiplicerar båda led med 150. Så den här blir 1. Så, och sen multiplicerar vi in den. Så har vi 12C, är där med 144, är lika med 150. Så tar vi 144. Så får vi 12C, är lika med 6. Dividerar vi med 12, dividerar med 12. Så C är lika med 0,5. C är ju i år, 0,5 år. Jämför vi den här som vi fick nu. Från den som vi fick här, 6 månader, och det är 0,5 år. Så antingen ni skriver 6 månader eller 0,5 år.